Samma år som Kurt Wallander fyllde 55 förverkligade han till sin egen förvåning en dröm som han burit på under mycket lång tid. Ända sedan skilsmässan från Mona som nu låg nästan 15 år tillbaka i tiden hade han tänkt att han skulle lämna Mariagatan där det satt så många svåra minnen i väggarna och flytta ut på landet. Varje gång han kom hem på kvällarna efter en mer eller mindre tröstlös arbetsdag blev han påmind om att han en gång hade levt där med en familj. Nu stirrade möblerna på honom med en sorts övergiven anklagelse. Han kunde aldrig förlika sig med att det var där han skulle bo tills han blev så gammal att han kanske inte längre klarade sig själv. Trots att han ännu inte ens hade fyllt 60 påminde han sig allt oftare sin fars ensamma ålderom och han visste att det var något han själv inte ville upprepa. Det räckte med att han såg sitt ansikte i spegeln på morgonen när han rakade sig och insåg att han blev allt mer lik sin far. När han var ung så hade han haft ett ansikte som påmint om moderns. Men nu var det som om hans far höll på att ta över honom. Som en löpare som legat långt efter men nu långsamt segades i kapp ju närmare det osynliga målsnöret han kom. Wallanders världsbild var tämligen enkel. Han ville inte bli en bitter ensling som skulle åldras i surmulen ensamhet och bara få besök av sin dotter och kanske någon av sina forna kollegor som plötsligt påminde sig att han fortfarande var i livet. Han bar inte på några uppbyggliga religiösa förhoppningar om att det väntade något på andra sidan den svarta floden. Där fanns bara samma mörker som han en gång hade kommit ifrån. Fram till dess han fyllt 50 hade han burit på en oklar rädsla för döden. Det som varit hans personliga mantra, att han skulle vara död så länge. Han hade sett alltför många döda människor i sitt liv. Det knappast fanns något i deras stumma ansikten som tydde på att en himmel någonstans tagit emot deras själar. Han hade, som så många andra poliser upplevt alla tänkbara varianter av död. Vid något dystert tillfälle, just efter att han hade fyllt 50 och avfirats med tårta på polishuset och ett intensägande tal med ett antal standardfraser av den dåvarande kvinnliga polischefen Lisa Hugesson- hade han i en nyinköpt anteckningsbok börjat återkalla ur minnet alla de döda människor han stött på. Det hade varit en makaber sysselsättning som man själv inte alls förstod varför den lockade honom.